Hallå allihopa, det var Stefan här. Välkomna till en ny video. Jag fick den här skickad till mig för ett tag sedan. Det är en fyrkantsläsare som vi ska packa upp och testa. Göra lite unboxing och test på den. Så. Men det är från Topton. Och den heter Artidiag Pro. Artidiag, jag vet inte hur man uttalar det, men den blir säkert jättebra. Vi tar och öppnar upp den här och kikar. Det ska ju vara en någon mellanklassläsare. Den ligger runt 5000 kronorsklassen den här. Så att den ska ju ta allt. Så ni vet så har jag ju en felkostläsare redan. Men den här är ju, ska ju vara ungefär likadan. Fast den kostar en tredjedel av vad den andra gjorde. Så den här ska vi testa. Den här är dock inte trådlös. Utan den här måste man koppla in med kabel. Den andra har jag en liten dongel till. Men den här blir riktigt trevlig tror jag. Vi ska pröva den här. Så ska vi pröva den på en bil i garaget. Den är fullproppad med felkoder. Så ska vi se vad vi kan få fram. Men vi börjar med att öppna upp den här lådan. Nu har jag faktiskt varit inne i den här tidigare. Och bara satt upp. Så att det gick och kolla. Nu ska vi se hur fasen det var den här. Det var något special. Nej, just det. Det blir bara en sån här. En väska. Det var någonting mer här i papperlådan. Lite frågor och svar. Ja. Nu ska vi se här. Jag lägger så. Ja. Liten bruksanvisning. Professional Diagnostic Tool User Manual. Vi kollar vad det är för språk på den. Två stycken. Quick Start Guide som vi har på svenska. Tyvärr inte på svenska. Men, ja, en sån. Ja, det kan man ju läsa om man tycker det är roligt. I här då har vi, där har vi ju själva läsaren. Lite stöd här. Ingen inbyggd kamera här var det inte. Ström, kabel, av och på knapp. Nu ska vi se. Den här så att den går att sätta på. Ja, titta. Vi låter den där starta upp så länge. Titta vad vi har mer här i lådan. Jag har en vanlig 230-adapter med en USB-port på. Och det här är om man bor i England. Vi har själva diagnoskabeln där. Vi har en USB-typ A till någon ström. Ja, det är det här förstås då man ska ladda. Så. Så följer med lite olika adapter här. Beroende på vad man ska göra. Det där är också en strömadapter. Och konstigt att följa med flera olika. Som sagt, jag har ingen aning om det här. Jag har aning om, men jag har inte. Första gången jag packar upp den här. Det är också till någon form av diagnosuttag. Det finns olika. Det finns olika på bilarna. Jag vet inte vad det brukar stå. Vad de här till för. BZ38. Jag vet inte riktigt vad det kan vara. Den som ser att han behöver ett sånt här uttag ser jag ju vad det är. Den här står B20 på. Det är inte Volvo B20, det tror jag inte. Och sen har vi, där har vi själva huvudkabeln om jag tänker. Eller? Nej, det där också. Någon ytterligare. Den där i alla fall ska jag ihop med, nu ska vi se.
Så. Här kan vi tvinna upp. Snyggt. Nu ska vi kopplas i här. Jag vet inte vad den där är till för. Ja, det är ju förstås som man vill strömsätta den här medan man... Så. Då har vi... Den där behöver vi inte använda. Jag ska kolla för batterinivå på den här. Välkommen, start. 80%, ska vi se här. Fanns inte på svenska. Tidszon. Vad är vi? Europa. Det är dåliga på att hitta. Här, Europa. Vad är närmast oss då? Bryssel kanske. Amsterdam. Jag tar Bryssel. Ja. Network. Lägger vi till mitt nätverk här. Ja, ska jag fylla lite uppgifter här bara. Godkänna. Jag fyllde i all min info där. Mörker den såklart. Men nu ska jag godkänna alla sådär. Nu är vi inne. Då ska vi se. Jaha, uppgraderingar här kan vi göra. Följer du med? Jag tror jag är 2 års licens med till den här. Så... nu ska vi se, update. Vi uppdaterar allting här. Det här ser ut att ta jättelång stund som sagt. Det var ju hur mycket uppdateringar som helst här till. Så jag kopplar in den här med kabeln och så laddar den samtidigt. Så jag återkommer när jag uppdaterar allt. Jag bara lade märke till en sak här, men jag har ju kopplat in den, jag håller på att ladda den, så den gröna lampan blinkar. Den är nere på 63, den går ju bakåt i uppdatering. Kanske drar jättemycket ström där och håller på att uppdatera. Jag vet inte. Kanske är för klen den här grejen, jag vet inte. Vi får se. När den är färdig med uppdateringen. Det är jättemycket uppdatering. Ja, det var över 100 uppdateringar. Nu har jag råkade starta om den, så det 12:47 kvar. Jag har lite nytt där. Ja, nu får jag tugga färdigt här, får vi se. Nu är uppdateringen klar. Trycker vi okej där. Vi ska installera själva diagnosprogramvaran och uppgradera den också. Ja, för fan, installera allt. Ja, det är säkert mycket att installera. Jag brassar på allting här. Behöver inte visa allting kanske. Nu är vi färdig. Nu är det tomt i listan här. Nu ska vi se. Nu ska vi backa tillbaka. Ja, det ser bra ut. Nu går vi ut och provar att koppla in den här. Se om vi får fram några felkoder. Se hur det ser ut här i menyn. Sitta i BMW då. Då ska vi... Vi gör så här att vi... Den här finns det felkoder på. Den kan du fethaja, som man brukar säga i branschen. Nu ska vi se. Jag ska bara plugga in här dongen här under någonstans. Där! Nu ska vi se om det händer något på den här. Oj, han börjar... Det har varit flippespel direkt där. Eller någonting händer. Jag tänkte bara fisa lite snabba funktioner här. Jag tänker inte gå igenom hela läsaren, men oh just det, jag måste slå på tändningen här. Så. Ja, där fick vi fram ett VIN-nummer. Så, då ska vi se. Okej. Jag försöker hålla kameran här samtidigt som jag ska titta på skärmen. Det är inte lättast. Getting VIN. Ja, det har han gjort där. Nej, igen.
communicating. Men vadå? Ja, han börjar scanna automatiskt här. Behöver inte ens välja någonting. Spegla sig lite. Ska jag släcka lysa i garaget? Ja, han hittar lite felkoder där. Massa röda grejer som far förbi. Jaha. Abnormal. Car access system. Integrated active cruise control. Vet jag, den är en trasig. Oj, hur mycket fel det var. Jaha. Schysst att han gjorde en rapport direkt. Men som sagt, det här är ju vanlig felkodsläsning då. Nu ska vi se något. Jag hittade det här på webben. Nej men. Börjar Siri snacka. Oj, herregud. Windows Pow. Nej, Pow Window Driver Door Relay Opening. No, no. Ja, jag vet inte. Jag har bilen på laddning just nu. Så jag vet inte. Mycket av de här felkoderna ploppar upp när ett batteri blir dåligt. Batteriet är väldigt dåligt med bilen, så jag tänker mig att mycket av de här felkoderna kommer just ifrån där. Men vi kan gå in på någonting. Calibration, ja det är ju så här, det är på grund av att den har stått utan batteri. Ta en annan tråd. Här, Active Cruise Control kan vi titta på. Den vet ju att den är trasig, eller... Det är den här adaptiva funktionen, funkar inte. Lens heating, säger han alltså. Aha. Help. A fault of the lens heating was detected. 9 terminal. Ja, precis. Så det är säkert att han har varit under 9 volt. Det är därför det har blivit fel. Ja, det är inte mycket jag kan göra. Men läsa felkoder kan ju vilken läsare som helst. Vi kan göra så här. Vi hoppar ur här. Och sen så tar vi bara okej där. Tänkte vi skulle... Det var någon som tyckte att men kan ni kolla om den går att typ köra bränslepumpen när man har bytt ett filter till exempel. Nej men. Och det är väl för luftningen då. Men jag ska inte skanna det här igen. Jag har ju gjort det där. Backa, backa, backa. Ja, avsluta. Backa. Jaha, då kommer jag hit istället. Ja, ah, här. Vi ska gå in här på services. Ska vi se. Bleeding. ABS. Det var inte den vi ska ha. AdBlue. Jag ser att han listar massa grejer som inte ens har. High voltage battery har ju inte. Det är ingen elbil där. Gearlearn. Stop start transport. Jag ser ingen fuel reset. Eller ni? AF reset. Vad är det här? Fuel rate. Fuel rate parameter. Apply to set or learn air fuel rate parameters. Men det är inte vad man har med den att göra. Battery reset. Jaha. Det är för nolla batteriet. Nej, den går tydligen inte att göra det här med. Visst står det ABS då? Ja, det gör. Det har ingenting med bränsle att göra. AC-system, EGR, DPF, coolant, bleed kan man göra tydligen. Det är DPF. Nej. Nej, det finns inte. Injektors kan man göra. Koda in i alla fall. Vad är det mer?
Window calibration såg vi att det var ju, vad heter det? Det var ju fel på den. Att de behövde göra så. Ja, här. Aha, window calibration. BMW. Tändningen är på. Kollar man deras sida där står att den här ska ju klara av att koda och göra massa olika funktioner. Men konstigt att inte en sån enkel grej som att lufta bränslesystemet finns med. Ja, initialize windows lifter. Window lifter. Vi får se om det händer någonting här på rutorna. Driver door, no initialization. Driver door, no initialization. Jaha, vi kör F1 där. Jaha, där trycker man. Window status, driver side window lift standardized. To initiate the power, close all doors. Det har jag gjort. Select window, tar vi F1 och driver door. Kan testa på en här bara. Du har inte startat. Yes. Då startar vi. Intressant. Meningen att jag ska backa tillbaka. Han är inte klar till. Det här är en jäkla onödig funktion egentligen. Egentligen är det bara att hålla in knappen neråt. Och sen kör man uppåt och håller in knappen uppåt. 10 sekunder, 8-10 sekunder. Så har man initialiserat rutorna också. Så. Märklig funktion, men... Ja, jag vet inte vad som hände. Där, nu. The power window have been initialized. Okej, continue. Jättebra, tack så mycket. Mycket processing, please wait här tycker jag. Då kommer jag att klippa bort alla sådana här väntetider så att ni slipper sitta. Men det var väldigt mycket. Termination, skit i de andra. Kommer stå här ändå och få dolt batteri igen. Då har vi backa tillbaka. Jag skulle vilja till exempel om jag... Det är ju elektronisk parkeringsbroms på den här. Om jag skulle vilja... Jag vet inte, det kanske inte behövs på en BMW. Men om jag skulle vilja byta bromsbeläggen bak till exempel... Klarar han av att köra tillbaka bromskolvarna. Brake reset finns det något som heter. Vad är det? Brake pad replacement. Det här har ingenting med det. Det här är ju bara med att resetta själva tiden för mellan bytena. Till exempel om man går in här i servicemenyn här och går in här så ser man ju här att ja, det är den här man nollställer. Det vill säga front brake pads till exempel. 3000 km. Rear 5000. Ja, jag vet inte.
Så ja, vi exitade. Så nej, det gick tydligen inte på den här. Jag vet inte om jag kopplar in den här på en Volvo till exempel. Om han tar fram de massa grejer. Jag har ju ingen Volvo-bil att prova på heller. Men ja, vad är det här då? IM. Också någon funktion. IM Readiness Complete Fuel System. Misfire, ingenting. Katalyst. Ja. Ja, nej, jag vet inte. Jag kan inte sånt här. Sånt här. Då får man läsa instruktionsboken om det är någonting. Add the modules. Battery voltage. Ja, vi får bara upp en kurva på volten. Data. DTC library. Det var tomt. Här var grejer. Firmware fix. Jaha. VCI är ju själva interfacet. Man. Det är ju OBD-uttaget. Image. Data link connector. Ja, det är olika ställen där den kan sitta. OBD-uttaget. Ja. Jag vet inte. Det var säkert mycket funktioner. Feedback. Settings. Jag gick inte gå in här och ändra. Vänta, det gjorde jag. Jag gick in och ändrade till 24 timmar. Men ändå så visar han PM. Det heter ju inte 15.00 PM. Det är ju... Ja, har lite att göra här i interfacet. Eller vad säger man? Operativsystemet. Ja. Nej, det gick inte. Men det gick att skjuta in nya spridare där i alla fall. Programmera spridare. Men det gick inte att lossa bromsen. Och det gick inte att köra pumpen. Vad var det mer? Ja. Det var ju vissa funktioner som den saknade, tycker jag. Som jag tycker. Till exempel växellådan. Då, om man vill in och nollställa den. Fanns det här? Kan vi titta. Gearbox learn, gear learn. Ja. Ja, nej, jag vet inte. Märks att den kostar bara en fjärdedel av vad min andra, eller en tredjedel eller vad det nu blir. Än min andra läsare, den är lite bättre. Som sagt, men ja. Man kan diagnostisera i alla fall. Här är, om man inte kör på autodetekt, kan man ju välja. Den ska ju klara över 100 bilmärken. Så. Här är över 100, ja, kanske. Ja, så var det med det. Ja, sådär då. Då har vi testat den här Topton Artidiag Pro. Och jag lägger en länk i beskrivningen så får ni väl gå in och kika och läsa lite mer själva. Det står vad är för skärmupplösning och hur många gigabyte minne och ja, jag vet inte. Jag orkar inte stå och bladdra om här. Det var från en fjärrkodsläsare i 5000 kronors klassen. Och den ska ta över 100 bilmärken. Och den ska vara bidirektionell. Då, så att den ska kunna, man ska kunna styra pumpar och typ ja, elhissar. Och så där. Nu gjorde ju den här. Det såg vi så att det funkar. Men det var lite lustigt det handlar med. Att jag inte hittar till exempel för parkeringsbroms och grejer. Men ja, man tycker att den här ska klara sånt. Och den här kommer ju med 2 års licens. Och så efter de 2 åren då får man ju förnya. Då kostar det ju en slant att förnya om man vill ha 1 år till eller vad det nu blir. Så att det är ju ingen engångskostnad. Det är det inte. Det är ju för att man ska kunna hålla, få uppdateringar hela tiden. Förnya märken och ja, andra funktioner. Så att det är en uppkopplad läsare om man säger så. Ja. Ni får väl gilla videon, om ni gillar videon, såklart. Så ses vi i nästa. Ha det bra nu. Hej då så länge.